Idag har jag tagit mig utanför köket. Jag står utanför Kalle P som jag har här i ryggen. En lokal restaurang här i Berzelii park i Stockholm. Jag ska idag laga en italiensk söndagsmiddag tillsammans med kökschefen Axel som är en riktigt passionerad kille när det kommer till färsk pasta. Och vi kommer även ha med oss Anton, en av de tre grundarna och ägarna av Kalle P. Jag är riktigt taggad. Let's go! Vad är grejen med Kalle P? Vad är konceptet här? Vad är grejen med Kalle P? Det fina med Kalle P är väl att vi är en modern bistro mitt i Berzelii park, skulle jag säga. Grönskande område mitt i Stockholm city. Det är väl liksom vår USP. Och sen lagar vi en typ av modernare matlagning av ett klassiskt bistrokök, skulle jag säga. I en lokal från 80-talet. Jag har ju varit här och käkat er cacio e pepe främst, som så många andra har gjort. Det är ju hands down stans bästa cacio e pepe. Vad är storyn bakom er pasta här egentligen? Det börjar väl med att jag har alltid velat ha pasta på menyn. Ända sedan vi körde krog på Kungsholmen innan det här då. Och vad var det för krog på Kungsholmen? Sixten och Frans. Men det fanns inte plats på menyn. Vi kivades lite om att den skulle upp. Vi var lite oense om, om pastan skulle komma upp. För jag tyckte att det blev för italienskt att köra vår egen pasta. Men Axel är ju, står ju på sig och det blev bra. Det blev väldigt bra. Ja, så nu tog jag tillfället i akt och så körde jag upp pastan här då. Det är ju lättillgängligt för folk att ta åt sig. Folk älskar det. Det är lite guilty pleasure liksom. Det är väl lite det vi också ska göra här idag. Laga en kanske liten italiensk söndagsmiddag. Ja. Och du också ska ju lära mig faktiskt hur man gör er pastadeg. Och det ska ni där hemma också få se hur man gör. Och jag är främst också jäkligt taggad på att faktiskt få stå i ett riktigt proffskök. För det har jag aldrig gjort innan. Exakt. Komma bakom dörrarna lite och känna på kastrullerna i ett riktigt kök. Ja, exakt. Det kommer bli skitroligt. Där då, då har vi köket. Fan vad nice. Ja. Jag ska bli riktigt jävla spännande. Hur många står ni här på ett pass liksom? I vanliga fall så är vi tre personer. Ja. Så har vi en på spis som vi kallar det. Mm. En i luckan. Ja. Och luckan här plejtar väl mat. Skicka ute. Ja exakt, så har vi värmeskåp med varma tallrikar. Vad är det för verktyg och instrument man har i ett sånt här kök? Ja, alltså, grunden är ju precis som ett hemmakök. Du har en ugn, du har en spis, du har kyl och frys. Salamander, som är högeffektsgrill då. Och det här är ju min dröminvestering i ett kök. 100% effekt uppifrån bara då. Så om du vill gratinera någonting och få schysst färg på det. Vi har all vår prepp och då är allting uppmärkt i lådor och uppskuret och plockat och sånt där. Och proteinkylen, stadig kappa, svensk kossa. Sen har vi ju då två stycken ugnar. Fan vad roliga ikoner det är här på. Men vi ska ju laga käk här nu. Så jag tänker att vi ska göra en ragu som jag brukar göra ju. Tänk, det kommer vara lite olika kött i den. Vi kommer göra en tomatsåsbas med soffritto. Typisk bas då som är förekommande i det italienska köket på bland annat selleri, morötter, gulök. Men vi kör schalottenlök här idag då. Det är ju som du säger, det är basen till allt egentligen, italiensk matlagning. Vad du önskar göra egentligen så är det en soffritto. Då ska vi börja laga lite mat då. Det är den bästa kniven. Om du bara har en kniv resten av mitt liv, då är det fan den. Ja, jag tänker att vi gör någonstans 2x2 cm kanske. Ja. Det är ganska lagom och man behöver inte vara orolig för senor och sånt. Det är bara att köra. Det kommer ju koka ner. Ja. Så då är det ju återstår ju färsen. Och nu är det inte den här kryddad med någonting att den är lite salt och svartpeppar. Så nu plockar jag bara ner den lite mindre bitar. Behöver ju absolut inte vara jämnt och fint utan det kommer ju brytas upp sen ändå när vi kokar ragu. Ja. Så nu är det bara lite olivolja på nötköttet. För jag tycker inte du behöver ha något mer fett på salsichan för den är ju så fet i sig. Och sen lite svartpeppar, lite salt. Sen dammar vi in den i ugnen då. Och så kör jag varmluftsugn. Vad äter ni för mat hemma egentligen? Man ser, man stöter på vissa kockar i matbutiken. Inte stöter på, jag känner dem inte. Har du något guilty pleasure där? Vågar du gå hem och steka på en falukorv och snabbmakaroner eller är det... 100%. Ja, det är så. Ja, folk älskar falukorv. Alltså, folk är ju oftast lite nervösa och för att bjuda mig... Låter det jävligt självgod. Ja, men exakt, det är det jag kan Men de tror ju oftast att de måste laga Nobelmiddagen från 83 för att man ska bli nöjd. Men kokt korv med bröd, svingott. Kokt korv med bröd? Ja, ja, absolut. Cacio e pepe är ju den absolut godaste jag ätit i stan. Skulle du våga säga att du är bäst på pasta i Stockholm? Det finns ju jävligt många som är riktigt bra på matlagning. Och jag är ju inte riktigt den skrytsamma typen. Ett par har ju käkat.
Och jag tycker ju min kanske är bäst. Och nu är jag ju partisk, men min är ju absolut bäst av dem jag har käkat. Det tycker jag du ska ha. Så där rör vi om. Har vi kommit halvväg så vill, ja, vill vi ha färg på alltihopa. Så kan man bara röra runt lite. Och sen så ska vi ju i med märbären också. Fan vad nice. Mm. Vad ska vi tillaga detta nu då? Att föredra är väl en sån här gammal inkörd gjutjärnsgryta. Mm. De håller i 450 år. 450 år? Det är helt stört ju. Jag tänker så här att först så, hur jag brukar göra detta nu är att jag brukar ju bara liksom svetta soffritto. Låter det gå i olivolja. Sen kommer jag låta det reducera ner när det är liksom tillagats i vitvin. Ja. Och sen bombar vi tomaterna. Du kommer inte känna några bitar av det här, utan det ska ju liksom bara smälta i munnen. Det blir en len och fin sås i slutändan. Det blir som en grönsakspuré. Är vi redo för lite vitt vin då? Mumma. Nej, vi ska inte fjanta oss nu. Är det är på riktigt det här med kockhänder, va? Ja, en del eller hur? Man ser ju för jävligt ut, men... Det här är riktigt, det där är riktiga manshänder. Kolla på mina jävla pianofingrar. Den här passata, vad man kallar det, vill man ha, och hur mycket av köttet vill man ha, tycker du? Det vill man börja med köttet, ja. Så kan man sen se hur mycket mer vätska man behöver. Alltid lättare att tillsätta än att ta ifrån när det väl är helt i det. Ja. Så nu är det bara ner med nävarna och köra. Högre över. I med allt bara. Och sen skrapar vi ur benmärgen då. Det här är ju en delikatess för många på vissa restauranger. Ja, det här med... Gratinerade. Precis, lite löjrom på. Men lite torkade kryddor, de mår ju bara bra av att få koka med här. Och det är lagerblad och fänkålsfrön då. Något sånt där. 5-6 så hemma om man vill halvera receptet för 4 så... Snyggt. Vi ses om några timmar då. All right. Så nu är vi då i ert preppkök här. Och det här är väl också det jag kanske är mest taggad på idag faktiskt. Se hur ni gör er pasta helt enkelt. Det här är ju mitt recept, det andra är ju ditt recept. Ja. Så vi har ju två olika mjölsorter då. Semolina, durumvete. Ja. Det är lite grövre malt. Och sen har vi då vetemjölet som heter Tipo 00. Och Tipo 00 i malningsgraden. Och när vi använder det i pastan så vill jag använda hälften för att vetemjölet gör att degen blir lite mer sammetslen och väldigt så där fin. Medans semolinan gör att du får lite mer textur och blir lite grövre. Så att jag tycker om blandningen. Vi slår på vågen och jag använder lika delar semolina och lika delar Tipo 00 och vetemjölet. Så nu gör vi en halv batch. Och hur många pasta är det typ? Hur många? Jag rundar slänga 20-25 portioner. Sen har vi ju äggulor då. Sen har jag... Det här är bara rena äggulor. Det är rena äggulor. Det är ingenting annat. Yes. Och nu har vi en lite större modell av blandare som man kanske inte har hemma då. Men det går lite fortare när man har de här mängderna med deg. Vätskan binder mjölet. Men det tar ett par minuter bara, sen är det klart. Och då kan man vakuumpacka det. Eller så kan man bara fortsätta knåda den. Så det här är finalprodukten nu då? Mm. Det här är liksom det du har kämpat för i cirka... Vad är det? Utan maskin knådar man väl den i 20 minuter ungefär. Och vad börjar du med nu här då? Arbeta degen? Nu har jag min kavlingspinne och min kavlingsmaskin. Sen här finns det ju mindre format till typ KitchenAid som man kan koppla på då. Vilken pastasort har du valt att vi ska äta till den här ragun idag? Vilken tycker du passar bra med den här? Jag tycker ju att det är en ganska lyxig ragu. Så jag tycker vi ska göra pappardelle. Så jobbar man från tjockaste till tunnaste. Till en början nu då så gillar jag att vika degen i dubbelt. Och sen dra tillbaka det tjockaste och göra så ett par gånger för att få du bättre stuns i degen så det blir lite kompaktare liksom. Fan, det ser riktigt fint ut.
Alltså jag måste först och främst säga, herrejävlar vad fin den är. Det är ju en sagolik färg alltså. Ja, men processen är redan klar där nu, så allt det överskott av mjölet kommer ju liksom inte sätta sig i degen. Nej. Utan det försvinner i vattnet när det kokar. Det är bara fin stärkelse då. Ja. Säg att jag vill ha pastan så här lång. Mm-hmm. Och sen kan du bara vika den så här. Okej. Okay. Ja, men vi gör den så här lyxigt bred då. Mm. Och sen har du din... Nej, en bred fin pappardelle. Ja. För det som är fint pappardellen är att den lägger sig lite så här sen när den är kokt liksom. Ja. Och så får vi lite, förhoppningsvis lite ragu här emellan också. Ja, det här ser ju super ut. Så det här är liksom resultatet nu då. Mm. Kan man få tag på den där någonstans här i Stockholm eller? Ja, alltså vi säljer den ju mer än gärna på krogen. Så antingen så har man av sig till oss, eller så finns den på Östermalmshallen eller Hemköp Torsplan. Så där finns det allt från färdig deg, eller så finns det färdig pasta. Mm. Och hos oss kan man även få typ en middagskasse med en färdig ragu eller vad det nu kan vara. Nu är vi tillbaka i köket. Jag känner den här magiska doften av ragun här nu då. Vi kan ju ta en titt på den. Oj, oj, oj. Så här föredrar jag denna. Low and slow, alltså låg temperatur. Jag ska ändå sjuda på liksom. Vi har ju haft lite torkade grejer i, torkade örter. Vi har till exempel lagerblad, fänkålsfrön. Ja. Men nu kommer du att bryta mitt recept här. Ja. Du vill också ha i lite... Backtimjan. Ja. Det tillhör ju enligt mig goda grejer som jag brukar säga. Ja. Och det är timjan, vitlök och ibland chili då. Ja, exakt. Du får ner där på kanten också. Nu ska du få smaka på mitt recept av en ragu. Är den vass? Är den vass på riktigt? Ja, riktigt bra. Tycker du eller säger du bara? Nej, den är riktigt god. Alltså, hands down, riktigt bra. Fan vad fint. Ja, som jag sa tidigare så gillar jag att alltid smaka upp den med lite salt och lite syra. Champagnevinägen är ju lite lagrad. Mm. Så då får du lite rundare smak. Och citronzesten är ju lite, då får du lite parfymen från citronen. Lite fräschör i grytan. I och med att den är rätt fet. Och då är det viktigt att man inte får med det vita eller ljusa här under. Vad händer då? Det blir bäst. Det blir bäst? Ja, nu ska ju pastan i. Mm. Och den är ju klar på typ 30 sekunder. Det går så fort? Ja, sen är den klar. Och sen är det viktigt att man inte häller av vattnet. I ett durkslag, det har du ju sagt tidigare. Det tål att upprepas, för du måste ha kvar vattnet för du vill ha stärkelsen. Exakt. För det binder såsen och gör det lite tjockare. Yes. Vi kör väl. Mm. Du måste ha mycket vatten kontra pasta. Ja. Att det inte ska klumpa ihop sig. Så nu är pastan i. Så kan vi skicka i lite ragu i botten. Ja. Och nu gör vi till oss tre då. Vi har tre generösa slevar. Restaurangknepet då, för att få det här riktigt krämigt och härligt. Åh, fy fan, nu blir jag riktigt hungrig här. Hur går den pastan då? Den är klar. Bara lyfta rakt över. Ja. Fan, den här gula färgen kan ju vara det vackraste jag sett alltså. Ja, den blir ordentligt gul. Och med brytningen till ragun här också. Nu är jag nöjd. Nu är du nöjd. Då är jag också nöjd. Intensiv blick. Jag är så inne i detta. Ska vi på med pecorinon också. Sen är det bara att gå loss. Och jag föredrar framförallt pecorino. Jag tycker smaken är bättre. Jag tycker att... den lite kortare lagringstiden på pecorino gör att den blir godare. Ja. Den är också lite tydligare sälta i en parmesan. Anton, välkommen tillbaka. Tack, bra jobbat i köket. Fan, det har varit riktigt kul att laga med Axel. Mm, vad kul, det var svinkul för mig också. Ny upplevelse. Det är ju för jävla gott.
Men jag är nöjd. Jag tycker att det var nytt med liksom citronsästen och champagnevinägen i, men det ger ju en så här fräschör som du säger. Jag tycker den här var svinbra alltså. Hands down. Tycker du jag brukar det? Ja, 100%. Det är så jävla självkritiskt när det kommer till mat. Vart blir man mest satisfied liksom? Det låter lite larvigt nästan, men det är det för att se någon käka en maträtt och bara ta vidare hälsningen till köket liksom. Men blir man då glad när hälsningen kommer till köket eller är det så här bara... Säger man det när det är för mycket att göra, då är det så här, ja, och så står de på sina pannor. Ja, man är bara inne i ett flow liksom. Ja, men i rätt läge, då tror jag absolut om att ni tar åt det. Men det som ger mest, alltså som ger mig mest tillfredsställande i köket är ju felfria servicen. När man känner att man klivit in från 8 på morgonen och tills du kliver av vid 12 på kvällen, att allting har rullat på som en väloljad maskin. Ja. Och det tycker jag är skithäftigt. När alla jobbar, nej, men ingenting skiter sig. Alla jobbar bra som lag och det bara rullar ut fantastisk mat. Liksom. Man kan vara i den här branschen om man inte brinner för service och mat och dryck kombinerat. Det är ju 50% kök, 50% service. Bra service kan ju till och med ibland rädda upp dålig mat. Mm. Konstigt nog. Men bra mat kan inte rädda upp dålig service. Men hur håller man ihop det då? Får inte bara tappa det fullständigt? I vår del tror jag det handlar mycket om att ha en bra grupp. Ja. Man måste stötta varandra. Börjar man liksom glida ifrån i gruppen, att man inte känner att man har stöd från de andra, att man inte vågar göra fel, att det inte får skit, då kommer liksom inte hjulet snurra lika bra. Det är mycket roligt att gå till jobbet när det är kul. Mm. Och är man här i 14 timmar en lördag och skrattar och high-fivar när man liksom möts i disken, då kommer de här 14 timmarna flyga på väldigt mycket snabbare än om man liksom bufflar sig in i disken bredvid varandra. Ja. Det har ju ändå varit största styrkan hos oss i själva familjekänslan. Att, ja. För vi har ju ändå anställda som varit hos oss i så här, var det 4 år? Och det tror jag är på grund av att vi lägger ganska stor vikt vid personalen. Det är ju vår största tillgång. Utan dem så står ju vi här och gråter. Ja, ja verkligen. Det blir som att man är en enda stor familj, skulle jag säga. Mm. Och att man tar hand om varandra och får en servicefesten att fungera. Det är en drömmig värld. Det är en slitig värld på ja. Sätt, men det är också en jävligt drömmig. Det är inte så glammigt som man tror. Nej, inte alltid. Stort tack för att jag har fått vara här idag. Anton, supertrevligt att få träffa dig igen. Axel, jättekul för att lära känna dig. Framförallt en riktig jäkla håll käften pasta. Det var svinkul, verkligen. Jo. Jobbar på bra ihop. Ja, vi blir ett litet team. Skål. Stort tack. Salute. Salute.